vi Ja, så alltid vi för att börja. Hjärtligt välkomna till sommar till detta tilltag om utflottning till så att det första budskapet är en utflottningsbudskap på Borsjö och hemmamarknaden Ulla Lute. Och den främsta uppgaven till en kvarjon landstor eller en av de främsta uppgaven är att få ägång till era marknader för först vår. Det är ett samtal och därför att det är en tås som Gusman som har Lute land som förger bäst börs i att få ägång till era marknader. Men det är ett annat aspekt av utflyttningen kommer i chattet så att säga. Till dessa spurningen skulle vi ta en flytta ut, bara huxa, kan man säga, merkantilistiskt, skulle vi bara huxa om hur vi får störst intryck till förjar, eller är det eisen i andra aspekt av att jag flytta ut, skulle det eisen ta ätligt till andra ting, och det är faktiskt kommer från Vindlund själv. En fyrduga var för några månader sedan fram och säga att det var skarpt att flikva lax av landen. Det var helt ända det brukte oetiskt. Och så får han fyrir under att sigla laxen av landen och så är
bruka nek men i olje så att man lägger ut man ska bara också som intog man ska också som omkvarv. Och sist för några 5 månader så jag tar en annan stor fyrdagar ut och säga att det var skaft att exportera till Ryssland så länge Ryssland i krutche vi Ukraina och så sätter fyrdagar här så stäcker vi. Det är man huxar inte bara om intöker eisen om andra ting om moral, etik, politik och så vidare. Man ska ta några andra ting in i den bara intöknar. Det rätt eller skrivt till en tjäk som likar i förjun i Lötnes så som morgon var det eisen uppe i Bretton. Och det tar vi för att oss om det och årstörer vi Brindel Thomsen. Och han som skiver för tilltäckningsjobb är standard för det men som alltid så det som arbetar kontoren och rövra kontoren i folk som har just arbetat till och vad det är som gör något som helst är standard bara fram och säger det är det vi har gjort men verkligen är det så sitter i hjörnet som har gjort. Tack för det. Brindel Thomsen. Ja, tack för det. Og velkommen til hessa rastavnuna, eller den evnesdagen om vire og handel og utenriks politikk, og eisen velkommen til som følger vi av strømmen. Ja, vi færer bare beint i gang. Vi har først 5 framløver, og så gjerne har vi et politisk panel vi trimon førskående politikere. Men den første av skrånene, det Uslenske professoren og leieren for noen som kalles for Small State Studies og lærte av Høgskolen i Oslandet. Han heter Baldur Thorhallsson. The floor is yours. Chair, dear guests, first of all, I would like to thank the organizers for the invitation to speak at this important event. I'm thrilled to get the opportunity to speak about my favorite subject, small states. I have been asked to present to you a small states theory, so-called theory of shelter and the case of Iceland, which we present in a recently published book titled Small States and Shelter Theory, Iceland External Affairs. We cover Iceland's foreign policy from the Second World War to the present. I'm also going to discuss the importance for small states to pick the right side, the right protector, in relations to Iceland's experience and the current security situation in Europe. So first, on the importance of the concept of shelter. Small societies and small markets are more prone to crisis situations, such as a fluctuation of the international economy or external hostile attacks, than larger market. And I find it of utmost importance that policymakers in small countries are aware of this. If they don't take account of weakness associated with the small market, they might end up like Iceland did in the late 2008. I'm referring here to the Icelandic economic crash. So the importance of our concept of shelter is related to 3 interrelated features. First and foremost, it is of fundamental importance for small states to prevent crisis from emerging. Second, if they are hit by a crisis, it is important for them to get external help to deal with the crisis situation. And third, small states, from our point of view, need external help to clean up after the crisis event. Small countries can partly buffer from within with adopting beneficial domestic policies, such as the so-called democratic corporatism. They can develop a comprehensive welfare state and have an efficient public administration. But there are limits, from my point of view, to what small states can do on their own.
So we argue that small states need an external protector. Small states are dependent on economic, political, and societal shelter provided by larger states and international organizations. So if I just briefly go over these three concepts and start with political shelter. Political shelter takes the shape of direct and visible diplomatic or military backing by another larger states or an international organization. And political shelter includes as well beneficial norms and rules of the international system. Economic shelter can include direct economic assistance, membership of a currency union, help from an external financial authority, beneficial loan, favorable market access, a common market, all of which are provided by a larger power and or international organizations. And then the third concept of shelter, societal shelter or social shelter. It can contain diffusion of foreign people and ideas in order to avoid stagnation, social stagnation, to make up for a lack of indigenous knowledge. We argue that cultural transactions with the outside world in terms of transfer of messages, values, norms, and lifestyles are essential for the prosperity of small states. That all said, protection often comes at a certain cost for the small community. Shelter may involve a deep penetration of the small state by the larger states or the international organization, often with transformative effects on the small states and its society. For example, the small state may not be able to trade freely with the competitors of the shelter provider. For example, an example would be when Iceland was pressed by the United States to follow its sanction against Russia in 2015. If you now move to the second part, I'm going to give you a very brief overview of Iceland's search for shelter in the last few years, though with a brief opening of Iceland's history related to this. First, the Nordic states remain the main providers of societal shelter to Iceland. The European project, membership of EFTA and the European Economic Area, has provided Iceland with important economic shelter. And the United States was essential in providing Iceland with both political and economic shelter and some aspects of societal shelter throughout the Cold War. In 2006, the US closed its military base in Iceland, which it opened in the beginning of the Cold War. And 2 years later, in 2008, Washington refused to provide Iceland with assistance during the so-called financial crash or financial collapse. Despite the United States providing financial aid to several other similarly situated countries in order to deal with the global financial crisis. So Iceland's long-term ally simply deserted it. One could say that Iceland has been looking for political and economic shelter ever since. Iceland started by applying for membership of the European Union only 9 months after the economic crash. However, the so-called Icesave dispute
which some of you might remember, a diplomatic dispute between Iceland on the one hand and the Brits and the Dutch on the other about the falling financial institution in Iceland, and the euro crisis made it impossible for the Icelandic Europhiles to sell the European Union as a savior to Iceland. Iceland has also made several security arrangements with neighboring countries, such as the other Nordic states, and strengthened its ties with NATO. Icelandic politicians have also looked to non-traditional sources for support, namely China and Russia, in the immediate aftermath of the crash. Iceland was the first European country to sign a free trade agreement with China, which came into force in 2014, and Iceland has cooperation agreements in several policy fields with China, especially regarding the Arctic. China supported Iceland during this so-called ICEF dispute when very few European countries did so, and the Icelandic-Chinese relations were particularly close in the period from 2008 to around 2016. Moreover, the Icelandic administration considered a Russian bailout with a substantial loan at the height of the 2008 economic crash. While nothing materialized from the Russian loan offer, the fact remains that Icelandic policymakers were willing to entertain the possibility of a Russian rescue package. That all said, in the last few years, Iceland's relations with Russia have been limited due to Iceland's participation in the US-EU-led sanctions against Russia and Russia counter-sanctions against Iceland. And nowadays, after a considerable pressure from the United States, Iceland has decided not to enhance its relations with China. The relations with China are at standstill, and Iceland nowadays simply follows its traditional allies policy towards China. And at present, the US is substantially increasing its activity at the so-called security zone in Keflavik. So what does this case of Iceland tell us about the importance for small states to seek shelter, as we say is important? Maybe there are three lessons which we can learn from. First, policymakers in small European states need to closely examine the extent to which multilateral shelter arrangements, such as membership of NATO, membership of the European Union, or membership of the Nordic Council, may be more reliable shelter providers than bilateral shelter relations with individual states like the United States or Britain, not to mention China or Russia. In a way, one could say nowadays it's remarkable that Sweden and Finland are on the verge of joining NATO. And one could say as well, it's remarkable that once again there is a debate in Iceland about whether or not we should join the European Union, just in the last few weeks. Secondly, the second lesson. Liberal democracies have to stick together and to be willing to assist each other in times of economic and social crisis. Otherwise, others
such as China and Russia, will step in and may break up the relations. Thirdly, third lesson. The economic and security importance of the North Atlantic and the Arctic regions is likely to grow in the near future. China and Russia intends to increase their Arctic cooperation and will undoubtedly use the first opportunity to make a new move in the region. Small states in the area have to make up their mind how to secure the economic interests and defenses. They are unlikely to be able to have it both ways. That is, closely cooperate with China and Russia at the same time as they receive political, economic, and societal shelter provided by NATO, the European Union, and its member states, and not to mention the United States. This is at least Iceland's experience. And one could say that this is especially the case at present when we live in a less rule-based international climate and more polarized world. And to conclude, it is crucial for small states to seek shelter by like-minded countries. Societal relations contain the diffusion of foreign people and ideas, and according to our thesis, societal or cultural relations with like-minded countries are as valuable as economic and political relations. So, picking the right side at the moment has probably never been as important for small states since the beginning of the Cold War in the late 1940s. Thank you. Thank you, Baldur. Very interesting how to pick the right side. And do you in the audience have any questions for the professor? We do have some minutes but then I can ask a question perhaps. You titled your lecture picking the right side, that it's important for small states now to do that. Do you think we are, it's imperative for small states now to choose one way and not both ways at the same time? Is it a shift globally right now? It is. After the United States and in a way Britain and NATO lost interest in the North Atlantic or in the defenses of the North Atlantic, these Iceland's traditional allies didn't really care so much about Iceland's policy towards China and not really about Iceland's policy towards Russia. I'll give you an example. When the Russians offered to bail out Iceland, Iceland, which had been pressing Washington to give it aid, said, now we will get Washington to support us. So they sent a mission to the US Embassy in Reykjavik and said, you see, the Russians are bailing us out. You're not going to let that happen. Are you now going to provide us with a beneficial loan? Do you know what the answer from Washington was? It was a relief that someone else was bailing Iceland out. But this was the situation then. This would not happen today. So, yeah, and it's not only related to the war in Ukraine, it is related to increased activity of Russia in the Arctic, cooperation between China and Russia on the Arctic, and what the future might bring in relation to China and the Arctic. So nowadays, Iceland is basically, I would not say forced, at least Washington demands Iceland to follow its leads
when it comes to the policy towards China and Russia. So it is kind of a new world order. Thank you. In a way, it is. Yeah. Thank you very much, Professor Baldur Thor Hallsson. Thank you very much. Ja, og vi får beint videre i teksten. Nå skal det snikva seg om vibbreknar budskaper og ekstern sjokk som kunne komme. Og overskriften Russland og springare. Og det mellan Ola Døtter og Dunka som budskaperfrøyinger som kommer at hava framløvene. Mellan, gjør så vel. Tack för Brynhild. Jag hoppar direkt till överskrifterna och som Brynhild säger så kommer det handla om viktbräcknar, budskaper och extern chock. Och för att det inte är en förskon perspektiv vi hittar efter vad det är som händer då vi blir rakt av extern chocken och vad man kan göra vid det. Så för jag börjar vi en döme som är fann och i förra söve från 1694 om HC-utflyttning i Färjön. Här ständer att krutje i Europa, som enda vid en krutje med Danmark och Sverige, gör det cyklingarna otrygga och vandamikla. HC-framlästan var i 1994 var den så stor att handelsmännen ville vara vid att det tog 3 år att sälja en årsframläsla och tog fotle prusner. Så här är gott döme hur en geopolitisk stöva kan ha avskan och förskan utflyttning. Och tar man inte häver nägan tar hem man inte så redan nägan är handelspartner så var räne ta så må vi helt för att diversifiera om tar värner som vi har så du må helt för utflytta åt eller fisk ja så för att du så hoppar jag till några dömer i det man kan ha några positiva stöd till en budskap så kan man ha några negativa och för jag kommer in och några dömer som har vi rakt av förrjande senaste så kommer vi snacka om ILA, coronapandemin, väckre, springare och så nu senast när krutche i Ukraina och det kan vara allt möjligt annat. Och det kan vara positivt och det kan vara negativt som vi säger men det kan nästan vara till att en negativ står ett sted har en positiv effekt ett annat sted. Vi känner också om det som hände i Ryssland annekterade i Krim, ta öktes utflyttningen av Färjön till Rysslands rättländning. Men så kan man nästan ett annat döme vad hände ta i systemkritikerna i Kina fick friarheislön Nobels. Och då hände det att lax utflyttningen till Kina bröttes eller försvann nästan. Men så var det Färjön och Rättland som så började att exportera nekmara lax till Kina. Så det är sånt två goda dömer på vad händer ett sted som har en avskan ett annat sted. Hittar vi så efter budskapergångarna de senaste 20 åren så är det imisk bompa ved någon heter BTO som säger syndrom framläsna i landet. Och det är stöter som händer att det kunde vara stora och så kunde det vara småer och där kunde räka ena vinna eller en ära vinna eller allan budskapen så det är alla ekonomiska ätligt man ska täcka att man ska evaluera vad det tar en stöter kommer. Och det är helt inte allt det som man ser i BTO så det kan räka skavt och det är några effekter som är igång till sen. Till dömes fortsättningskrafterna i 8-9, där ser man här så lutebomb och så är det när corona kom så ser man nästan det helt sustra vid nyrätter men vi såg att de inte makrelströj ta som avskar jag har utlottning till ES men så får han till Ryssland system för ja. Och så är det inte sista det ena döme som att komma lycka och just ner tar det som hänt vi springer någon vad hände då det gått nog 18/2020 det var september 21. Kvar blev rakter av jag vet att jag springer jobb skala för hur så reagerar i hemmen på det och hur så rakte det och det rakte och kom på imiska vinner där rakte fiskvinna som visste import alltså leverantörer i Danmark och där rakte elvinna hon måste ju där reagera på ena vägen och så rakte en feravinna som till dömes som största agenten och i England han gav sig att sälja förjar som är feravinland
och ta avvarska så eisne först arbetsplats i sista ända. Och för jag kommer så till Ryssland. Här så jag vet utflyttningen till Ryssland. Jöknen Arne först här överst till vänstra. Och i berg i Tonsson och i Vire och ta växer rymliga stövåt. Och så jag vet där sen kan det för varor som vi flyttar till Ryssland så jag vet det grafen nu under och till primers laxer, makreller och sill. Och vad händer så tar jag en stöjt räkar som krutcher nu vi snär vörn och ner. Och så kan man se laxar eller älven de var rätt skjut ut och beina vägen till krutcher var och så det vi för att lära marsnajer. De har isna rymliga nekvar att diversifiera varor och en globala marsna och exportering. Så det är ganska närmare att tajma gärna kan vi säga. Här som sövan är lysande örvis och siltne och makrelen och till att ta marsnaden är inte lika stora globalt ja, och vörna är inte lika diversificerade som det är. Och vad händer så att det är snär stöjten ner hvis man snackar om sanktionerna, hur skulle vi köra att här skulle se att det här är giltigt och vad är det så för effekter som avskar i förrjon. Köra vi den havna stångselin så kan det här räka fiskvinna till åkon. Och där så jag vi fiskvägen avtalen här har vi korsar på här på en till högre. Här vid få 15 000 ton skulle ja. Här har 15 000 ton så i Barentshamn av torska. Hur räka det? Där fiskar röja hvis vi står inte havnen när man kan huxa sig för ja hvis man står inte havnen så missar man nästan en fiskväg avtale eller för vi då missar någon lojka väl. Där är förhandlingarna skulle igång där i häst. Så fiskvinnan här nekvar uller och gjør innan fyrt ja, de røyene som fisker opp i Barentshavn, og det reager de nok negativt. Men hvordan reager det til dømes oppekjørvinnene? Så at hvis vi denne fiskeveiavtale, her vi 42 000 tons av sværskjøtt som vi kanskje kunne fiske treet. Og kommer til så inn til de som så produserer fiskemjøl, og kommer til så inn i elvene, og hvordan så ringavvirkene der, så in the end of the day så kan det gott vara att det är en positiv stöd till dig. Men det är negativt för fiskvinna. Så det är sån här i atlen man ska ta tar man hickar rätt ner. Så hvis man klarar att evaluera en stöd så kan man nästan bättre vara fair för att säga vad ska vi göra för att vara mer motstå för. Och tar det några ambo som man häver som man kan komma in och ge sig här ringgrasning till hur man ska reagera till en stöd. Och i dessa diskussioner och sanktioner kan man nästan också om det är viktigt i framtiden eller vad här kan vi lära oss som vi har gjort för det har en effekt eller inte. Och skulle vi till dömes ta det till springar skulle vi ha några rättningslinjer så vi vet vad vi har för halt och till ta det händer att det är för sannsynligvis händer att springar kommer få gå ända in. Men tar vi kommer till andra ting som man kan göra mer så är politiskt så kan man hitta efter man kan ha en flautande valuta men det är vanligt anpå men där kunde vi inte till chokra målsöka där kommer vi till få så kan man ha räntetilläggar man kan ha en futbolpolitik som ser för det visst att det kommer en stor kreppa så lackar man skatten eller visst att det kommer man kan göra oilöver alltså allmänna oilöver så får man nästan igång då ja det kan man göra och så är det också viktigt att satsa på att man har en flexibel arbetsmarknad och det är allt efter hur du stottar kontrakter längre kontrakter du är en av flytbara arbetsmiljö hur ser det ut ska man ha boskapar grunnar som är till att stabilisera ta i kreppor komma och till imslö kreppon ettla ska man så eisen hitja lösen direkt vad är det för långt vid utvida till vad är det för marsnar jag gångt vid hava och här har vi så lite hemskost jag kvar vid sälja till och det är mycket det är det som det är ja inte det men det är snarare här ser man att det är så lite skifte från att som vi har exporterat till Norrland och Europa till från 3,4% och ny till neutralt bankontroll trusch. Ryssland växer redan fram och Kina reisen växer fram och att reisen efter lösen i USA. Men det här alltså utflyttningsvinnan och marknaden är gångt. Det är faktiskt det som den nästa rör för att snacka om.
Nils. Så jag får inte dyka ner i det här och så får jag bara att tacka för mig. Takk for Mellan Ola Døtra Dunka, budskaparfrøyinger og Nils Winter, stjåre og i Vinnehusen. Han får nå å ta seg mer om utflytningsvinnene og fære sin langere nere i materiene til det kommer til marknaver utgång. Gjør så vel, Nils. Ja, hallo. Hör du mig nu? Yes. Well. Jag vill börja med att säga några få ord om Hallo. Ja, så är det bäst att göra med. Nu är det gara. Ja, men det är ju sånt det är. Gott det. Vi tänker det. Jag begynner med å si noen få år om marknadsutgang og eisnesenter om akkurat utflytting til Russland. Hvis vi tenker marknadsutgangene først, så det således at førre som utgangsstøy har MFN-status i samhandel med andre land, og så nikker ut og sier at jeg vet ikke hva det men det mest til at vi i akkurat samhandel med andre land som utgangsstøy har rett til så med tredjener som andre land som det her avvisa landet hever Ørenland, og det sier at vi har ikke rett til hvertje verre eller bedre trader enn det som andre land får, altså generelt. Men gjør man sånne frihandelsavtaler ved landet, så kan man få bedre trader enn det som utgangsstøye. Men utgangsstøye MFN, og til dømes det som vi har til Russland. Russland har jo gjort øyla få år hvis nærkere frihandelsavtaler, og tog har vi som trader inn her i utgangsstøyen, og det kommer til samhandel, så det har støvende, synes det er vesentlig øvrigt. Men MFN-status utgangsstøy, det ser vi har som trader. Men her og frem til har vi så 6 frihandelsavtaler, som de sørger listan noen her beint, til ES, til Norra, til Schweiz, til Island, som vi har felles budskap og vi, så det Torskaland og Storabrettland. Hvis vi tar ES-handelsavtalene først, ja, men hon skaikla til 4 måneder for ES utflytting til Førjar, og det på den måten til at Førjar har einans tollfralse for de vørner som nevnt positivt i listan. Her som ES har tollfralse inntil her for nesten alt det som de kunne komme i tankar om utflytting til okkon, utan noen helt få ting som stand på en lista. Og det kan nevnast av einar i hånd nesten hva ES ikke kan utflytta tollfrukt til okkon. Men det kommer utflytting til ES, da vi månande verre 4. Og generelt kan man si at det kommer til fiskeutflytting, som ikke det som vi utflyttar mest av, at her det så at utflytting av ravøre, som regel undantidigt tottlet, men hvis vi kommer til høgtvirka vører til dem, så ofta tottler av tog. Horen til ES at gjøre Mariambjøs sattmåla vi førjar over ekle løytel, og ekle avmarskar og selv smærre brøydningar til flere år. Vi kunne kanskje få et nytt vørenummer av listan, så AOA, hvis vi kvitt oss lenger tog, men som oftast skal ES hava et eller annet 84. Og tar man bare hever noen helt få ting å gjøre den 84, så det akkurat sammenhengarstøv, og i så måte ikke så sterk. Og argumenter om at vi en parster av Europa, og så vi har her til ikke rinne av. Vi har stadigvæk i det en øyelig skaiklig handelsavtale, og vi har ikke sett noe konkret avtøk som gjør til at man vist vilja til at gjøre noen brøydinger av tog fra ES. Det kan være at det kommer nå. Hvor vet? Som sagt, så muligheten til førjene å framleie høyt foredlige fiskavører, avmarska orsaka av til tottlene som Jeg kan nevne som et døme at hvis det til dømes har hod til å gjøre nye sjåer vører på sjåer makrelle, ja, men så den tottet på 25% inn her. Og det er ikke alt at ta vi ikke kappingar for imot til ånder, særlig til ES framlegger. Handelsavtalene ved Stora Brettland stora måned kopi av avtalene som vi har haft ved ES, ta i Stora Brettland for ES,
tog vi tar bröting att det som man kan kalla för tollfria kvoter tar sånt det nek minnet in till stora Bretland än det har vi in till ES. Så vi har störst att det som troblägarna i handelsavtalet med stora Bretland som vi har haft i handelsavtalet med ES. Det ska då sägas att i handelsavtalet med ES att en ingång som säger till att parterna är samtidigt om man vill liberalisera samhandeln mer. Och vi vånar sånt att det så är för ett konkret utslut här. Det är så att den nya handelsavtalen som ES ger har en bättre marknadsutgång för fiskevaror till ES. Som ett döme så kan det ta Kanada, man kan inte Singapore som är en nya avtala. Kanada har finns ju fullkomligt tollfrälse för varor in till ES och sina handelsavtal. Här var en skiftesperiod på 6 år med att den skiftesperioden Leo så är fullkomligt tollfrälse in här. Så kan man säga men hur är det så att ES inte vill ge förgrund så med avgångna som det visar väst det ger öron. Tui att förger är faktiskt i bulke ölen examen vi norra och Island som här var allide som traderna som förger att kommer till att exportera till ES fiskvaror. Avtalen är inte helt lika, det är så att det är akkurat precis lika och som ögon har vita syndicated trader och ögon har norra och Island syndicated trader. Men så som halvtal man kan säga att Taluches nog såna tar stövarna som det är ju i. Här är då en avsemoner som är halt kan äger att kunna brukas till att argumentera för vi det har bättre avgång än på norra Island och till sånt att vi har lagt att share mer eller share flat för ES då vi gör det handelsavtalen sinne. Vi har gett dem så att säga avgång till allt, alltså tollfri avgång till allt. Här är kanske inte helt så nek till dömes i norra varvat och undantag för här som det stadigväck är tottler. Men det här är och man kan se precis om hur är det så läs att det ger några handelsavtal längre veck. Hur vill det så inte geva förjon och försöka norra Island är som ett sätt. Jag kan bara spekulera på att det möjligt är att vi simpelt bara ligger för när vi är så till vi är potentiella partner och limer och ES det kan vara till det som är förklarat. Annars har vi inte några bo på att det kan vara. Ja, som jag nämnde så här Peter Tate. Vi ska ta ära handelsavtalet än ES handelsavtalarna. Ja, men vi ska sammanbära vi hur är och stöva och kappingarstöva. Så här har vi det förjon 5 avtaler som jag nämnde omframt ES avtalarna. Där har vi det efterlandene som norra och Island eller efter som norra och Island är limer i. Så har vi det 20 avtaler vi fjärde land. Jag ska säga bara en att man kan inte bara sammanbära tala och avtalen till att en avtala kan vara öliga gå och ha öliga voja avgång och en annan kan vara öliga smöl och ha öliga avmarska avgång. Men tala avtalen sitter lika väl center om hur kapitalet är. Där har vi så ES så har det fjärde avtalet vi ser land omframt sånt ES-samstarv. Och så stora Bretland över skejt det avtalet vi ser Tyskland omframt avtalen vi ES per 1 januari. Och jag bäger ES och jag EFTA och för så vi stora Bretland eisne så är det samrådingar igång om nya handelsavtal i andra land. Och förr har vi lötna ånga samrådingar som är igång om nya handelsavtal. Så och en öle tojande kan man säga samråding som har igång mellan norra till samråding vid Kina om nya frihandelsavtal vid Kina med norra och Kina. Och om norra fär frihandelsavtal vid Kina och det ändrar vi en ändliga avtal samrådingar vi igång till några år nu. Så som vi så vill jag säga att jag också kinesiska marknaden är månader värre än norra. Här omframt så manglar vi ett eisne veterinära avtaler och som marknaden för hur kunna utflytta fisk här till. Och döme om det till Brasil och till Australien. Det var just under sista futjarkreppet att utflytta fisk till Sydeuropa det blev knappt något värre, något vanskligare och det var just att ta att hemma väg så stor som vi räknar vi och affärer utflytta till andra land det var öle vanskligt. Tog jag till exempel köra marknaden Brasil är en stor marknad så när kom fisk utflyttaren eisne vi chokar kappingarneton det är den ekvan salta fiskvaror som de får London om från Sydeuropa som gör det.
Men vi har simpelthen ikke ergångt innhøpet. Vi har arbeidet i nekve år på å rønne få en veterinæravtale, men det viser ikke bare mål, og vi har eisen troblegger vi i Australia på samme måte. Så nyståen at vi tar målende ved marsjene ergångt til noen kappingarnøyter, særlig for fiskavører. Hva innskjer vi dere, vi tar just en kanning med noen limer. Det innskjer seg ergångt, det ble nevnt i akkurat seneste kanning fra 2021, 24 imiske land som fyrtøkker kunne innskjer bedre ergångt til. Og her er det som toppar av listan, det var det 6 som jeg nevner her, men jeg kunne ikke under fram. Hva kan vi så gjøre for å få bedre marsjene ergångt? Alltså vi ES som vi säger tar här vi egentligen lagt någon sherifflat när vi tar snäcka förhandla vi kunde ta enas argumentet vi kan kanske eventuellt kunna bruka till mot till det som ontar som första rören i det tar sig om till att det en strategisk antutning för ES har bättre samband med förr. Det kunde kanske vara en gång live. Så det är marsnar ja men så är vi ute i stöve att andra land har mindre bruk för oss när vi tar bruk för det. Vi det picka lite hemmamarknader eller picka lite marknader så hemma sälja till. Och det är intresset för att göra handelsavtal vi oss mot andra land är försvinnande lut. Det så vi tar runt strategierna som vi här till hon visar sig ganska förfärliga sent. Alltså vi får en avtal så till till 2 siffror åramål i mitten vi får avtal nya avtal. Och det är inte en kritik mot det som arbetar vi skiftar äntligen mer än till att det är en asannan är att det är en strategi som inte för några sällan vi. Och jag har inte några på kan man kan göra för någon annan tar sig man om först kan efterlivmanskap och testanta så men hvis inte man ger ett annat synte monagott som ger en kvantespring så tycker vi att det kommer att ta några vi kommer mål via få en marsnägång som är lujande att som man har är stan. Lukas inte om Ryssland till sist. Allt så att gärna förska världflotten så jag vid den graf någon här på. Så jag att först i 95 vi skulle lägga det blå i de gröna linjerna samman som är så stora Bretland jag tycker stora Bretland på 7 år i öllon tölden helt att till 92. Ja men så utflottar vi ganska omlai 50% till ES-marknaden. Och ta var ES handelsavtalan det som är viktigast för oss till det var vi utflottar till. Men vi tar sett att vi utflottar till fler nya marknader. Till är staden också fire marknader. Hvis man tar några 5 högsmarknader så är det ganska 45%. Inte ta med akkurat men till alla här. Ja, och samla vörupplottning i vidare för till 5 marknader. Och till ES, Stora Bretland, Kina, Ryssland och USA. Och så hittar jag det hänt här på men så får ta i ES tilltrycka världsmål först om makrella. Ja, men så får vi det att det här är väl inte så stor så vi halta. Vi rönde uppflytta frysta makrell till Kina men det var inte det vi hade inte nej avtal när för att komma in här. Så ta var börja exporten till Ryssland att ta dig alltså. Och ta i så andra land eisen blev bojkotta i sättene så som vi säger så är ta kom det såna nästan upp mot 30% och det sista år det som fattles en rätt. Kina är spekliga vuxen spekliga och ligger nu om 5% när det är samma som Danmark utflytt till Kina. Och så har vi USA som eisen är vuxen upp och ligger där om 20% och för enkla vörlumslax är det månaden större än det. Så är det hänt en bröjting i exporten och man kan säga vi står ju runt med Jordan och vi ES-bojkotten tar i 2013 och 14 så alltid att man kan säga att servern är präkvat till att det inte gott att vara pura och hänga av en marknad. Vi må ha tillgång till flera marknader. Utflyttning till Ryssland i fjör mellan var inne i att sina framlöve till lax och makrell och sill som är helt stora omfram till som vi sålt till ryska skepp som kommer till förra av oljeutdotton. Men laxeren rیر av tog var i fjör nästan 800 miljoner kronor och vi tar hörst att förska laxutflyttar regioner vi att exportera eller jag måste säga inte exportera lötna till Rysslands. Och att exportera makrell och sill det går minkande helt månad. Men så är spåren kvar är marknaden till dessa värden. För laxton är stövan också konstig marknadsstövan i lötna för att komma in och era marknader. Och lax är en global mätvara som är efterspurd om att han hem.
makrel är lysande minne handlar vägen omfram till att några av de marskarna som äter makrel har vi värre marskarna angång till några kapikaneter. Vi kunde inte Sydkorea som ett döme. Här som efterlandene har frihandelsavtal vi och här var angantoll och här som vi skulle betala toll hvis vi säljer till Sydkorea. Silten är uppe att troblare till att den största marknaden för oss där så att säga där enaste marknaden som är här några att toja till har vi Ryssland och Ukraina och Polen och tar vi nu kunna utflytta till eller inte bara i samma mån till Ukraina lötna och hvis vi omynda oss till att vi släpper att utflytta till Ryssland eller går fram efter ja men så är det bara Polen efter att ha en stor marknad och här kommer eisen ärer från norra och Island och ärastande från som vill släppa in den samma marknaden. För så alternativen är jämt till dömes Afrika, alltså det kan vara Västafrika eller norra Afrika. Men här tror jag alltså om en helt annan pris än vi tar finns för att vara här till. Och silt är vanskelig att pusha ärastande. Ja. Jag har alltid att tojen är färre som inte näkt nu att jag alltid är för att jag var själv om vi har onkel smarting att säga om hur hans till Ryssland sätter värst men det kunde läsa själv. Tack för. Tack för det. Goja lugga. Tack för Nils. Är det några spurningar ur själv någon kanske till Nils? Ja, Angelin. Rebecca kommer via en mikrofon. Tack för framlöna. Du huxar om det som utvotningen till Ryssland, det som kommer under era vörder. Kvätet det? Det är typiskt söla av oljeprodukter till russisk skip i förrjun. Det kan nästan vara fiskeutgöra i muskelslag. Ja, och Björn Steilug en spurning eisna. Ja, Nils, jag läser på att det tog visar så tölne och vi tar så ju att någon tar ES bojkottar och så är vi tvungna till för ryska marknaden. Men vi såg ju att utflyttningen till ES-marknaden minkar långt rättligt ekvisliga här om alderskifte och eisen i 18-2003 har vi gärna dag för det avtal vi ES. Har du några på kvitär alltså om du tog vita om en fiskanökter eller är det omkring sälja årsörs till det? Nej, alltså vi utflyttar för cirka det samma kronotalet till ES som vi har gjort Arne från ontan. Det är inte så lätt att vi kron och minka och utflyttning till ES. Men det är bara att det är bättre möjligheter att sälja till era marknader. Det är globaliseringen som är hänt som eisen har rätt för som är just möjligt att utflytta era städer. Den vuxen vi har haft, han är i större mån färdig till era marknader än till ES. Så jag tycker vi ser visst kronotalet så kan gott vara att den dag är lika lösande högre och uppflyttning till ES än vad den har varit. Men det är särskilt till att vuxen är färdig till era marknader. Så är en spurning här i eisna. Och halt vi se att det heter den senaste spurningen. Folk är ganska sent kaffetist. Ja, absolut. Jag bara lyckas börja. Alltså man ser det att det är att ta russiska marknaden eller inköping av vörum från Akon lyckas som stäcker upp. Men så att det kommer till olja eller att det är skipen som lägger att vi först ska hamna i det. Hur så betalar det? Tema är nummer att jag vet inte. Jag ska ge ut. Och det är möjligt några andra sällan att veta, men jag vet inte. Vet några andra sällan om hur pengar rättsliga? Ja, men det är inte så att alla ryska banker är bläckar ur Swift-skipan. Här är stadigt några som inte är bläckar ut. Så jag kunde omynda mig att det också använder, men jag är inte klar ut. Du kan säga att det är tölnen som är värsta värst för 2021, så jag vet inte hur snägt vi blir sällt i år om det. Ja. Och Nils ett som är bestämmer på nu så en senaste spurning du säger och i framlövne att ungen runt är i lötene av samröingarfronten. Här händer ungen av samröingarfronten. Kvi händer ungen av samröingarfronten. Vi då kunde också att det är viktigt så att det är kontinuerliga samröingar. Ja, alltså jag hade det kanske inte rätt att säga ungen runt är alltså för så myndlar det röjna komma till samröingar på några ställen runt omkring.
Men det är bara öliga vanskligt av IBUs andra land om att komma i realitetssamlingar. Så i löten snur runt så om i behöver komma in och sätta sig vid bordet och släppa samråst och det visar sig bara inte att vara så lätt. Okej, och det arbetet är kontinuerligt man lägger näck för att släppa fram. Ja, det är så att en spårning om vi lägger nog för att släppa fram att här inte. Alltså det är väl en rundkört men alltså det är visst inte att ha någon särskild effekt. Och då det kommer till avtalet som nämnde till Brasilien, det har det arbetat vi så igen. Den nästa som jag började vinna hos någon i 2011 kanske så några år sedan 12-13 kanske och här hur det var lika vi och nästan flyer fair senast nu i april ska vara man inte att komma till förra brasilianska mentläggare och det var så det var inte bara mål det blev alldeles så slut men så läs just då var öle lunch att vi där ser öle från Luitel och eller längt i mittel till framtiden som är det känns mars när jag kommit. Ja, jag hade vi säga tack för Nils Winter story i Vinny hos nu. Och skråna nu är så en kaffestecker och efter skråna så skulle vi vara åter inne här klockan 4 sharp. Ja, och kaffe är ute i förhåll till det.
Ja, så får vi att börja efter. Kaffepausen är Leo. Tar bara en kaffe in vi och sätter kom. Och till tickare som stannar här ute i gången så kan jag se att här är det plats. Här är det massor av plats här framme. Så kom äntligen in. Ja. Vi färra vi är i Skronne och nästa listan är Heine i Skårene. Han är PhD och läktare och fråskaparsätter i Följa. Och han har kanna nekv imist och spurt nekva föringar om allt med himmel gör. Och han får halta en framlöv nu som heter Kvärt halta föringar om Följar og omheimen. Gjør så vel, Heine. Takk for det. Har du med? Takk for det. Takk for innbjørnsene. Jeg begynner om at Sia Lutsinter om en kanning som vi av Sørge samfunnsdelene av Fråskaparsetsen gjør det. Og i november og desember i fjør om hukkbordchaføringen til utenrikspolitikk og trykter og vergepolitikk. Og heter en kanning som ble gjort åren Russland invaderer i alt Ukraina. Og det vil si at sværene som jeg kommer å presentere i det, helt sikkert, altså det hadde vært øvelse hvis man gjør det en nødja kanning i det, om det samme. Hinveien så sier man ofte i gransking at det er best å gjøre sånne kanningar ta i tingene er så normal som mulig. Du tar fermal eisen så normal svær som overhøver tilber. Og i tar i løte at akkurat ekstremt henter så blir holdningene eisen øyla polariserer og litar av tog som henter. Så til eisen en styrke ui at vi har gjort disse kanningsene åren innrasen. Altså det har vært til vi krutje i Ukraina siden 2014 sjående og i Østre Ukraina, men åren Russland invaderer i alt Ukraina. Cirka 800 folk lothagga mellom 18 og 45 år, og som alltid så sier vi fire at kanningene er statistisk omboende mot til Kina og alder, og hver i landet noen folk byggva, og så framveis. Og det er lover, her i Johansen og her i Rekve, som har innsamlet selv dataene, og hun er fortsatt av en tyskon fellesskapet, som heter Konrad Adenauer Foundation, som stolar innskon granskingar virksomhet som handlar om Arktis og Nordatlantshav. Og jeg har presenteret her, jeg føler selv at jeg har sagt det 1 milliard før, jeg har ikke tid til det akkurat lykka, men akkurat det som har vi sagt før, i øren sammenhengen og tiltøkken og i milen og så videre, men jeg har ikke rønt å finne noen ting vi det som ikke har vært fremme før, og spesifikt i färden in och i några tål som handlar om Russland bortsett av. En spurninger som vi spurte heter enskon, tror jeg dette tidsbordsjord en fragreing som skriva av enskon, men alt fyrtjekk av føreskon. En spurninger som jeg kunne huske med at fokusere sin på hessen spurningeren skulle følge samstava mer eller minne vid Russland i framtiden. Og så det mer, en sværmulighet vi skulle samstava mer vid Russland i framtiden, vi skulle samstava minne vid Russland i framtiden, eller jeg vet ikke. Og her sværa 28%, den minste bølgren vi skulle samstava mer vid Russland, 36%, gå 60%, vi skulle samstava minne, og så det 35% som sier jeg vet ikke.
og tann sværmøvleikin veit ikke. Han vil øyne brukter i hese kanningene. Nekv meira enn han vil brukter i somme kanningen i Norra og Islandi og Grønlande. Tog jeg vi har gjort disse kanningene i samstarve vi granskare i London. Og lower fyraner sier at tar har gjort kanningar i 15 år, og tar omgått sena kanningar som sånne folk svære i veits. Så det også som bender av at utenrikspolitikker og siktarpolitikker og verjepolitikker ikke så øyelig nærværende og i okkara daglige løyve, og at vi kanskje har sin trobult ved å ta støv til stor politiske spurningar. Det handler øyelig om fisk og handelspolitikk, da vi diskuterer utenrikspolitikk. Men heter så fordeilingen, da man spyr, skulle vi samstava mer eller minne vid Russland i framtiden. Og her en sammanhenger, og i midtelen heter Sverige her, skulle vi samstava mer eller minne vid Russland, bort av ideologiska samføring. Tog vi boe folk, alt som sverige, om å plassere seg selv av en høyre vinstra skala. Punkt 1, kan man løse hvis ned her ute. Det de som sier, ser høyre sinna, eller ser høyre sinna over. Og så færer vi i trenda vi middelpunktet 3, og punkt 5 de som sier, ser vinstra sinna, eller ser vinstra sinna over. Og her så vi en positiv, hvis vi fokuserer på den myrkablåa grafen, så vi en positiv sammanheng, og i midtelen plassera seg ut til høyre, og at sier at vi skulle samstarva mer vid Russland. Det vil si 22% av Taimon som sier seg være 8 til høyre, sier at vi skulle samstarva mer vid Russland i framtiden, og øvåta effekt, hvis vi tidser etter til Abelsingula-grafen, noen de som sier at vi skulle samstarva minne vid Russland, herfor heldet det seg såleis, at jo langere til venstre du jo mer sannolikt det at du sverar at vi skulle samstarva minne vid Russland i framtiden. Det mestlige så kan man konkludere, ok, det beint øvått av kalda krynon, og i den ytste venstrevångren hei pro-russiskar eller pro-sovjet-holdningar og høyrevångren øvått, men henda mynden lykka tar man spyr om USA. Det vil si at vi at vi skulle samstava mer vid Russland, merker ikke at vi skulle samstava minne vid USA. Det et annet urslig du kan ikke, at til nek som sværa, ja, vi skulle samstava mer vid Russland, mer vid Kina, mer vid USA, mer vid ES, mer vid alt det som ikke at kjøpe okkara fisk til dømes. Men andre har en mer, hva sier man, i større mån halte at vi skulle være væren vi samstarve i hele tid vid det store land. Så til at vi pro-russiske her, merker ikke naturlig at vi være anti-USA eller NATO eller Vestskjermen eller noe sånt. Her samme spurninger bort av velgere, og de skulle søke bort fra framsøken og myflotjen til her blir tølene så små at sier man, den statistiske oversan nok så høy. Men hvis de ikke etter de store flokkene, så søker vi at folkeflokksvelgere 40% av folkeflokksvelgerne vil ha mer samstarv, og 30% cirka ønsker minne samstarv. Så en mer lot av folkeflokksvelgerne ønsker mer samstarv vid Russland. Frametter, sambandsflokkeren, her det flere som ønsker minne samstarv, cirka 30%, 25% ønsker mer samstarv. Janarflokkeren, til søtja heter øvått av folkeflokkene, nesten, cirka 45% ønsker minne samstarv vid Russland, og cirka 20% ønsker mer samstarv. Og det store måneder av Helsenbahnflokken, Janarflokken og Tjåvalde, eller velgerne til Janarflokken og Tjåvalde oppfører seg imest i Hesekaningenier og i mån til Russland. Vi så ikke en mer låte av Tjåvaldsvelgerne, halte at vi skulle samstarve mer vid Russland. Flere enn til halte at vi skulle samstarve minne vid Russland. Det vil si at Tjåvaldesvelgere og folkeflokksvelgere minna mer om hverandre, medan sambandsvelgere og jaunarvelgere lujast av sin mer. Så det nok så interessant i mån til samgång sammansetninger.
Ett annat som överraskar är med öljanek till Kina att Kina har en gigantisk effekt av hur man svärar. Här så jag vet, hvis det inte är det blåa lite någon, att 34% av männen halta att vi skulle samstarva mer vid Ryssland, men bara 14% av kvinnor. Och jag har inte förklaring på hur det är så. Kanske var det bättre än Ebrynel. Får man det vara så? Ja. Det må granskas då. Ja, det må vi för finna av. Men det är kurser en öliga stora månader. Kvinnor svärar i jöken hesa kanningarna och i nästa större mån än män är att det är inte vita. Alltså det brukar mera tandsvärmöjligheten i veidiske. Och det är nog stort lite om hickret till kanningen och jag vet inte att män och i munnen aldrig, män i 13 och 14, tar välja aldrig tandsvärmöjligheten, jag vet inte. Vi vet ju allt. Utan mån till hur trubler och komplicerade spurningar är, ja. Så man ska vara värden vi har konkluderat, okej, det tror jag att hese följtsni reellt inte vita. Det kan nästan vara inled och i sina egna avmarskingar och att som spurningar är komplexer att svära på. Men heter i ödlanfören, hvis vi söker bort från jag vet inte, så är det kurser öliga stora månader av mannen och kvinnan och i mån till nekva spurningar. Eisen i mån till omkvarve och klima och så vidare. Att kvinnor i nästa större månad män halta att väverlagsbröjningar och omkvarvestolkningssort är en åtrågande höttan eller problematiker som vi må ta i allvara. Så har vi en annan spurning som vi tog från Hinon Kanning i akkurat granna London. Ta du huxar om virskifte följa vid Ryssland, kvart har största tutning. Det är en sint märklig spurning. Jag vet inte om jag har sett han själv, men vi gör det där för att kunna samarbeta vid andra land. Och så får folk två svärmöjligheter. Kvart har största tutning. Han blei litren att ha en greia stöve i för Ryssland och i utanrikes och tryckta politiska virskiften. Ettla att ha gått handelssamstarv vid Ryssland. Och här svärda 93% att det är viktigast att ha en greia stöv i för Ryssland. Medan han är sin större bulkgrund, han störste av Heson Trimon, 46% säger att det tutningarmesta är att ha gått handelssamstarv vid Ryssland. Og hvis vi atter hittar etter høyre vinstra, så er det ikke så reallige ekvislige effekter fra etsta vinstra til etsta høyre, til sånn at disse grafene er nok så flater, men vi sånn allikevel en tendens. Hvis vi hittar etter disse grafene som appelsinguller eller josabrunner, de som sværer at det er viktigast at det har gått handelssamstarv i Ryssland, så sånn vi at de som er åttast til høyre sværer i større mån at det er viktigt at det har gått handelssamstarv i Ryssland, og jo långre til venstre vi kommer, så er det sinte minne sannolikt at svære at handelssamstarv vi er mest. Og vi såg det samma för den blåa grafen. Ju längre till venstre till placera det själva och i sån ideologiska spektrum som vi ser upp, ju mer sannolikt är det att säga att det är viktigast att ha en greia stöv i för Ryssland och i utanriks och tryckta politiska spurningar. Bytt av flockar, väljare och att det kunde ignorera tar små flockarna. Så såg vi hvis vi tar de som sværer at godt handelssamstarv i Ryssland er det viktigaste. Så sværer vi at flokkene ligger øyelig lykke, men folkeflokkene ligger et vet ikke så øyelig ekvislig effekt, men jeg synder hakre, det synder større tendenser til folkeflokksvelgerne svære at godt handelssamstarv i Ryssland vi er tingst. Så vet jeg ikke om det er et surprise eller ikke. Så for at jeg retter til, ja, nå stender han en skål. Jeg vet at jeg har stått av tøybrinnet, men vis meg nå av Lusindra Nøye. Ok. Til kjøttet? Ja. Her er noen statement vi vil gjøre førjon og hver vi tar hjemme i verden. Hver av hesson utsakene er tattast tøyne fætan. Og så kommer noen utsakner, her folk kunne velge en utsak, eller lade være vi å velge og si jeg vet ikke. Men her så gjør vi at nekt han populæreste utsaknen her, 88% halte at førjar skulle være parster av Vesterheim og i utanriks og tryggta politiske spurningon. 25% en fjøringer helter at førjar skulle være
utanvältavar eller neutralar och i utanrikes och trycktar politiska spårning. Jag har vant att detta får att vara sin större, till ofta det som först politiker har först fram och till eisen tror vi till löktingssamtikter som fyrlitja jöknen helt från 1940 och framåter är vi vill gärna vara utanvältavar. Hvis man så atterhikker etter veljarom, tan blai litren de som sier at vi skal være pastor av Vestrheim. Og tan ljosabrunne, eller appelsingule litren de som sværer at vi skal være utanveltavar. Så sørger vi at Tjoalde faktisk tan flokkeren her som det jaunast byte i middelen de som sier at vi skal være neutral, og de som sier at vi skal være pastor av Vestrheim. Cirka 50% av Tjoaldsväljaren sier at vi er pastor av Vestrheim, og bant under 40% sier at vi skal være utanveltavar. Hvis vi fer ut til folkefolken, så sier nesten alle folkefolksväljare at vi skal være pastor av Vestrheim. Håast vid og Janne så at folkefolksväljare sier at vi skulle samstava mer vid Russland. Så det er et urslit og i sekanningsne at det er Ester-Vester, att vara pro-NATO, mestjer ikke naturlig att vara anti-Russland och övrigt. Tendensen i hinnom flokken hinnom bauen store sambandsflokken. Ja, flokken at det er en liten minnelot på cirka 20% av velgerne som halter vi skulle være neutraler, resten helter vi skulle være pastor av Vestrheim. Og til å vise spurningar i kanningen i eisene, til vi spyrer spesifikt om NATO-limanskap og överhuvud om folk har en positiva fätan av NATO som fällskapet. Hatta var ja så klistrig lika heter på Janarflockrarna Folketinget insisterar ju på att det som skulle ha tölne vi om springara drop och grinda drop. Så och det var aktuellt i fjör i samband vi ta springara drop som var när vi så asumri i fjör luxuret ta och fyrtöker för ut och satt att det avskar och export. Så vi spurte till vi check om springara drop i förjon hade du att föringar skulle drepa springara. 88% svarar nej, 33% svarar ja. Och min sista slide, de som svarar vi här, nej, vi skulle inte drepa springara, de fick en spurning att träd, de kunde välja 2 svärmöjligheter här. Kvui hade du att vi inte skulle drepa springara. Och den populäraste svärmöjligheten här, 88%, det ingen orsök till att drepa springara. 45% svära till skear och alltjåa omdöme. 60% gott 60 svära att ta skear och utflottning. Olja få svära att det näga vi gjorde väl för att göra och så svära cirka en fjordinger att det har varit sivenja att drepa springara i förjon. Och det var samståndet stor mejl och det 4 är vid framhållande drepa grint. Är vi framhållande praktisera grindadrap så bant övrigt av springara drap nu. Fint, jag hade att ta tusen för. Tack för det. Hej ner i skåren. Av tull. Nej, tog han tatuina. Och så kommer vi till den senaste fyreläsarhaltaren i det. Det Theodor Eli Dam Olsen, präster. Och hans framlöva hever samma heter som Janarflocken och Folketinget har valt att hända rastavnan ska eita, nämligen si mer kvarjon to fylltjust vi och jag ska se där kvar du erst. Gör så väl. Ja. Si mer kvarjon to fylltjust vi och jag ska allt bättre till tentronen, ja. Se mig kvar du fylltes vi och jag ska se att det här kvar du erst. Hes i årene runde mig i hoa, en av fyrir noen år siden. Jeg var statter i Stockholm og en av norrländska fonte vi om presto. De visste lite og ikke om førjar, så da jeg fikk året så var jeg bilen med greia sin til fra om førjar i verene.
Jeg greide dem fra at vi var boykottet av ES, det var nekst prat om makrel ta. Men jeg vet eisen høytte sendestover, ja, vi høytte med et annet sendestover i Moskva og Beijing, og så hadde vi forresten stått frem og undan finnes en frihandelsavtale vid Torskaland. I mest i egen i hukte at meg, det stod lukka som riste stein, hver selskap er stod i medover. Det stod så å skrive i egen tarra. Og det var ikke så lagt å forsvære. 4-2 varste ratt, Deutsch så må være, synes jeg vidt. Jeg synes Solomon er ganske ofte misskilt, det er folk kalt at det er drep så må være, men det er Deutsch så må være. Men vi i Färjön og Europa, vi vil helst ikke dødja, og så slett ikke missa ekong til fisk, gass og olje. Vi skulle ikke revse oss sjølv, sier vi. For ikke så øyelig nekken årensjøene, boykottar så å si alle heimeren Sur-Afrika. De høyde apartheid, de kvitt og livt og privilegera, de svørste og i fatakadøme og vi forboven. Lät meg fortelle søvende om Nico Smith. Han var kvitter prester og professor i Sur-Afrika. Han var født i 1920 og heide seg opprunan, stora støyna og fattle tja apartheid. Første fer han varna just at han var kvitter, var han var 4 år gammal. Ta fikk han vite at han skulle ikke spela vid svørstbød. De var som jord, og de skulle en halda seg lengt bortsett fra. Skiten, osvilisere og utan tydning fikk han vite. Som 19 år gammal frøddes han i 1948 at kjølskaperflokkeren tja afrikans fikk valgte og fikk sett en nødja styreskipan og gilte apartheid. Som limer ut i hollandsk og reformert og kyrkjene vid kalvinsk oppruna, fikk han av universiteten om bibelskar grunngivinga 4, hvor svørst og kvitt ikke kunne være saman. Sonen Noah kan være svarstor, og jeg tror at han ser pappa sin fotland og nakna, skulle han være trealer tja badjon sønnen, vel last. Og i 1923 får Nico Smith og konan når etter i landen et arbeid. Her hittar han prester, tyskarar og skåtar med landa, og ta så han for første fer svørst og kvitt eta saman, sitta til bors saman. Nico Smith blev ekkert ytta til passar, han ble ytler, og han får inn i kamerat hos her og åt ensamadler. Og i 1923 slapp han til Sveis, og her hittar han sånne store hetjo, Karl Barth, som flere meter var største godfrøyngur i 20. øld. Nå ikke blant vi Karl Barth, han tekner i hans rambleie, men Karl Barth er han, en av opprannamannen til såkallega dialektiska teologi. Flere meter han var en av de største godfrøyngur i 20. øld. Nico Smith og Karl Barth kom med prat, og ta spurte Barth, du fralser å boa evangeliet i Sur-Afrika? Nico Smith undreist og svarer ja. Det høtte jo troarfralse. Barth gamle spurte i øresinne, om du finner akkurat i halgebog som ørvise enn det som tuin familie og tuiner kamerater trykva, slipper du så å boa da? Nico ble ekkert ytla vi, han kjente seg eimuktan og sier at det hei han ikke hukse om. Og Barth helt av, men det kan gjøres enn verre. Du kan lese okkur til halgebog som beint øvut at du i stjøttenen tjater gjer. Du så fralsur av boet her? Nico Smith megna ikkje sværa og han får oss det. Trudja fyrir hei Barth spurt, lukka som Jesus hei spurt Peter, trudja fyrir om Peter elskar i seg. Og Arne Jinko, men så vi så kjente Nico Smith at han var ikke fralsur. Han tok støvun, hovast til kostet en ekv, han får herne mot apartheid, og det kostet en forfylsing og sosiala utehusing. Etikkur sikst er vera det gåa løyve, at gjøre det gåa og det vekre og det sanna. Ofta veres tås om tvei slø av etikke,
pliktetikk og nyttoetikk. Og pliktetikker stort sagt alltid gjøre til rette. Heimspekingen Immanuel Kant sier det nøklene såleis, let hunna gerir vera såleis at allur heimren kunde gjørst her. Let hunna gerir vera såleis at allur heimren kunde gjørst her. For jeg fyrir. Det vil si at vi innskjer sjående ikke at allur heimren skal gjøre skaiva, eller leipa pum, som gæren lakstur, så skulle vi alltid gjøre til rette. Men det ganske ikke alltid så lagt å gjøre til rette, og tog kommer nyttoetikken inn i myndene. Her er det å gjøre det så godt at flest mulig får nytto og gagn av Jesu. Hittar vi etter kruinen til Russland og Ukraina, og hvordan vinnerløyve har gripet støvende an, så bør helst til å si at sommerfyrtøker har hukset begge plikt og nyttoetisk. Er kanskje bare nyttoetisk, men i ødelen føren etisk. Nevner vi til dømes Bakkafrost, så var det kvik at teka seg av til russiska marskneinen. En fyrtøker som til dømes Karlsberg, som har gjort uiløver for en 20 milliarder i Russlandet, himpreis er sintur, men tog seg ølglasse fra til russiske bjøttene. Det var dårst å lete 20 milliarder færre, men det var ganske dyrere i langtene å lete standa til. Navn og image kunde være øylagt i flere åra tutsi frametter. 4 tog varste ratt, dodge så må være. Det var en salmer som danska Mostov Rørsland tog tilsyn under 17. hamskrutje. Ja, enda var han brukter til at det var gynnse ut til plankan her til vår skåten, og vi ut til plankan skoto ta sunko nøkker her som Mostov-folk noen hentan salmen. Det kostet i, men de tog og støv. Det er ikke alltid lagt å gjøre til ratta, men det er heller ikke alltid rett å gjøre til latta. Det er nøyt å ta støv og se fra. Et av kjenteste råkene innan heimspeke og bokmenter i 20. øld var såkallet existentialismen. Existentialisme i at vi året exit, det er mest utgångt eller å støye og dum seg sjølva. Ta at du skal velja vi først nøyut å støye dum til sjølva eller til sjølvan, og huksa og dum til sjølva eller til sjølvan. Det som gjør just krutsk i Ukraina så ser stakt fram sånne andre krutsk mittel annet at dette krutsk i okkar hemsparte virer, folkareie, demokrati, etla til øvota. Til tog sinne tog en Vesterheimer vaknaie, hoast negv offer kravt sujane. Gammalt var at neiut var ikke tja saren at mira. Vilde du være vinur sarens, så kunne du mira fyrdian. Fram til negv okjentus som myrt, kunne vi nevna journalisten Onno Polit Koskaja og freknar-tjenestemannen Alexander Litvinenko. Og i bare tvei bliv avvika ved Skåten og Eitra i åren 2006 på politikaren Boris Nemtsov i var myrder og åpnar gøte i 2015 i Moskva. Og så ikke glemme anstøvende i Khodorkovsky, Navalny og telvaran Kasparov i var i forrige 4, ikke så nekken arrangerende. Ja, som man andre på buska dukka kunne vi lete opp og nevne flere som har sagt sina mening. Og vi vant for å få Novichok og Durakarmanar og i underbuksnar standa vi så eisen her i det og skulle ta støve til om vi skulle si Putin hver skapet skal standa. 24. februar i år leip Russland og Ukraina. I Russland kan du få 15 år fangsel om du brukar året krutsk. Hesar senaste månader har vi så se fløtta folka streymar, bojer som Mariupol ikke langer til, civilfolk punt og drypen, og det sikst, det ikke prekva, men det sikst flere ukrainer borteflutter i bussen og enda i arbeidsleven i Sibiria.
Fyre tog til varst I rett, dodge så må være. Hitja vi til halgebok, leser vi at det akkurat skilte at teka okkun av taimen og luja nei og fyre årate. Såleis kunne vi lese halgebok. Og I Sur-Afrika brukte de halgebok som bjannbrot for apartheid, og I det brukar Putin ongan annan enn patriarchen I Moskva, Kirill, som godfrøyliga grunnkjøving fyrir at Russland eier Ukraina. Andalige vøkkan tja Russland stod I Kiev, sikst, og I mån til Stalin som let kyrkjer atter, hever Putin valgt øvåta strategi, lette kyrkjer opp. Tog jeg nekv hilde, eisen I herheima, at Putin var Guds gava. Det hever tog vakt ans alt tjova at Kirill, patriarskeren, hever stola Putin I krøynon, som han givet god frøyliga grunnkjøvinga fire. Eins og holländskt reformerta kyrkjan gjør det I Sur-Afrika, så sier patriarskeren at Russland skal berjast I motor dekadenta Vesterheimen og fascismo, ta sier patriarskeren sammen med Putin, som senast årene vi bei grunnlov og politikk hever knytt til russiske ortodoxe kyrkjena alt nærere æser. Og dette helst eisen I årsøkjen til at han ukrainska ortodoxa kyrkjan kvette bondene for en 5 år siden vid til russisk ortodoxe kyrkjena. Det kostar at taka støvo, og det kostar eisene ikke at taka støvo. Det ikke alltid ein velur af her krutsk, og ta sanksjoner og boykott all oftast vanligaste våpne. Det var med til anna gjørst I måter apartheid. Og det velur meginparsen av heimen så å sette sanksjoner I gilde måter Russlandet. Og det gjør de ikke for å rausa seg selv, men for å røyne at trusta eina reis herran Putin at stekka krydnon og stekka herreinon. Etikkur at gjøre til ratta, og de fleste her heima må være samt at vi skulle hjelpe teimon som I nei, teimon som vi sier så fint okkara nastar. Det viser seg ofte at søvan dømer til hardt, og ikke gå einon tistun a drekka, eller einon svongun at eta. Nico Smith I Sur-Afrika, han levde I en bløro, han helt seg være at rødt og søyene, saman vi vår herra og søynun, kvitt og vinun. Tøynda flotningen I Russland I det, løyver ikke ødlun sjåna mion, annars kunne gulag levenar I Sibiria være ter visar. Men her til okkon vi fri og frals at hugsa rætt og hugsa etist, etla vi kunne spyrja som godfrøyngren, største godfrøyngren 20. øld, Karl Barth, og vid velja til. Takk for det. Og nu får vi at, tusen takk for Theodor Elidam Olsen, og nu får vi at få borrene opp på plass til vi skulle ha åreskifte, og det tenker bare en liten løte. Raster unge menn at sette opp, og det var Bjørst Samuelsen ur Tjåelde, og Axel V. Johannesen formøver I Jaunaverfløtsjonen, og landstorsmøveren I Fyrstjevinnemalen, 8. skole som kommer at sida I panelen. Så bør vi bare noe løte til borrene kommer på plass. Hallo. Okay.
Gjør så vel, Bjørst og Axel og Åtne. Her tittar av kursen av Holmhildna mikrofon. Ja, det så det här med background och mönster. Här. Ja, og åraskiftet for sjølvande at snikva seg om til atråkande og ser aktuella måle som snur seg om Russland og okkara samstarv, samhandel, fiskeveie samstarv i Russland. Kvært til ratta at gjøre, hva skulle vi gjøre? Og jeg halte at det høstelig at byrja vi åttna skåle landstorsmanne og fiskevinnemålen. Hvordan grundgjøver to fire at følger og ideer har valgt ikke at sette tiltøk i versk som kunne skrive handelen og samstarve annars ved Russland. Hvordan grundgjøver to fire tog? Her gjør det. Hei Brynhild, grandegn og grandegn til død. Følger, vi har som landstyr helt fra begynnelsen av sagt at vi følger sette tiltøk i versk. Og at vi følger fylgja Vestrøm. Og vi har sånn det brukt og synes jeg tog på at jeg kommer til. Men vi har nå finnes jo en himmelderlov. Og vi jo fer vi å gjøre kunngjørende som skulle sette til tiltøkene i verk som ES Øysten har sett i verk, eller som Vestrøm har sett i verk. Så vi jo fer vi å gjøre det, og det det som landstyret har sagt helt fra början av, og som vi holder fast vi, og som vi nå fer vi å gjøre for. Men her två setningar og utøy som samtidigt, som sier eksplisitt at andre tiltøk må settes til verk som skal handelen eller fiskevei samstarv. Det passer ikke at andre tiltøk må skal handle, det stender at det må andre som skal handle ved matvøren. Og at vi ikke skulle skeie okkara fiskevinnesamstarv. Det også fullt i tråd vid det som ESU samtidigt. Det akkurat de samme tingene, de samme undantøkene som ESU gjørst og tar med pakken som ESU samtidigt. Så det akkurat den samme linjen som ESU har lagt. Vi så ikke at ES-land som setter sanksjoner i versk eisen i arbeidet hardt for at sette avmarskinger i læs som skia til sjølve eisene. Nega marsk, har to et personlig marsk fire når du sier, nå ganger det ikke mer. Heldet du eier vi hva hender i Russland, tar du just til å støve opp? Altså i Ukraina, mener vi. Det en torf for spurning av svære, og jeg halte at det synes ringt av svære. Jeg vet hva det føler i herrene, men hva føler du her? Det viktig at vi tar og vi styrer en land eller tar i vi skulle gjøre at vi hukser mer enn til støvende bort her og nå. Jeg halte at det er viktig at vi har lengt perspektiv, at vi hukser hva til rette for førjer, ikke, og jeg halte det var høyensvar i Njatøy, at ta og i støvan oppuska som hun bort nå, så vi kanskje ikke alltid her at vi taker til rettaste støvene. Lykka som at vi ikke får til rettaste myndene. Så vi bør latt man krutje at taker en støve om det? Nei, det gjør vi heller ikke. Og vi fer vi å sette tiltøkkeverk. Så vi fylker tog som Vestrøm gjør. Bjørn Samuelsen, det ikke i leie at førjer, luttlo førjer, halda seg til ter sanksjoner som ES har sett i verk? Altså, jeg halte alltid argumentet om at det må være jaunva og et godt argument. Men jeg halte at vi skulle minnes til at tikksrutt i Europa og ta som har vært 8 veltaver eller negatøylukt og en krukstøv ber seg til. Bombene breste ikke ørene i okken her som vi sitter heit og fjolt og drekker kaffe. Men det et krutsk som først og fremst gang finnes i Ukraina, men det snur seg sannelig om et avlopp i Europa av folkere. Og allukal ganga vid alla tøyna og tåsa som om at ja, men nu må det ans etter, og det må ikke rekke akkurat utflutning, og da.
Det som är alltid som tragiskt på nu, Brynel, det är att utflyttningen till Ryssland som vi har vuxit helt explosivt så gärna Ryssland hashtag Krimhalvåten. Eisen under tyckare regime. Eisen under regime. Han utflyttningen som blev till en fjärde utflyttning för förra. Han långt via steg upp. Tog att man färdigt utflytt till Krux här i land. Och tog vinnande stora mån själv eisen i Kvitt cirkulit. Och det som är särskilt tog att landstingsmyndläkare inte beina ved en krutjebredd og samla av flokkene for ut vid ena rødt, stå øks ved øks og søtte. Jeg skal bare si at nu får vi at avvikla samhandel med Russland. Vi godtager ikke at nægger okker hans personal løyper et annet land i Europa, punktum. Og jeg har vist, og jeg vet Brynne, det snakker ikke lunch nu, men jeg vil gjerne vise en parallell til Slovakia. Jag vet inte om det kan hörde fortsätta i Hartog och BBC i Jörskvalde. Men det är alltså ett land som 100% av oljen kommer ur Ryssland och 40% av gassen och det är 100% avhängigt av Ryssland. Det är mer än vidare. Och så det säger att vi kunde inte släcka för gassen och morgon. Det är bäst till. Men bådskapen är grejer. Vi skulle avveckla det. Vi skulle borsta för oss när vi får göra allt vad vi kunde för att komma på 7 år som samstånd. Så långt krutje. Axel V. Hansen, du har i senaste vi ölla gav mildra bruka år som etik och moral och vire och samviska och så. Men när har etiker och moraler närgrant och i värre harst valuta att det kommer till handeln? Till det kanske vara för lite, men det är inte evigt om att vi kan se akkurat hur de flesta som är inne här på det inte uppleva att ett land i Europa vill upp i ett annat demokratiskt land och var eller mindre bombar och sånt och samman och i Europa till vi akkurat ute i nej. Och att man kanske dräper osäker för att kvanta är så inte. Så det är en helt nytt stöva och det är inte evigt om att här öja vet i förrän väldigt helt klart ut. Nu var ju Brettan under morgon samman vi 5 det var 5 i åtlandsnämnden. Det var halvan timme här på ett. Och då slog mig att Anna vid det var på att ungen hej nämnt Ukraina i norr. Det så vi tar av om det var om förska fiskevinnen. Inte Ukraina. Om förska uppstottning, inte Ukraina. Om förska boskap och inte krutje Ukraina. Det så jag vet är blev nästan lyckas själv. Krutje. Det var en känd med att säga den 17 höstpartiet att trutje pastor i en krutje till det som främjar krutje till offrene och till det lyckas av. Men jag måste säga att du ju sitter som lagmäver och i två samgångarna här i handelen han tog ordentliga fair ase. Ryssland härstod Krim i fyrstans började i krutje östra Ukraina samma år. Anstövande blev myrd eller fångsla och allt det som präster eisen här riksar upp. Och det gör det inte. Du kommet til en nutja støv i at han har til store innrasene? Ja, jeg vet ikke om det har rett at man ikke gjør det da. Hva gjør det tid for at avmarska handelen til vi Russland? Vi kanskje vet, eller samgående som vi er just nækka for at avmarska handelen til Russland. Hvis vi støver er helt under nå øyer vi det gjør nækka. Helt grøyt. Så bare takk at handelen... Så at marsket her full alltså inras och är fullt till ett helt land. Inte bara man äter alluset på sig. Nej, det vill säga att det är mars, men det är inte det som händer nu och jag tar fast då. Enkelt då att du inte gör det mer att ta vi borde kanske görs mer. Bäg vi det som händer ta under alltså vi hänt under Putin och Ireland skjuter på en. Men Ireland här är vi halt jag teacher en så också som också vad teacher en vad vi lägger rätt näck en ohäpna kurv till russisk kurvan att ta en uppstottning. Men nu är präster inne i anaka vi virus i tycke och nytto i tycke. På ena vägen att man krutcher brasta. Ta var vi ute och sett att vi att stäcka alla samhandel vid Ryssland. Det var en samhandel att stäcka över och det var kanske först och främst virus i tycker. Så det var rätt moraliskt att göra. Så igen det finns ju upplöst att handeln stora mot stäcka över. Bäge till näkra fyrtåkar valta stäckan och till att näkra era fyrtåkar inte släppa handla vid Ryssland. Det blir stil i löten. Så säger prästerrörelsen om man inte tar stövus, det kan också kosta. Och Ryssland har 90 till 17 handlen stäcka över nu. Det är vi inte tar stövu om handel med Ryssland kan gott varpa negativt ljus av okkom i Västerheimen och vi tror att det också kostar. Så är det bäge vi etiskt och nytt etiskt rätt att stäcka samhandlung med politiska sjöje i Ryssland. Vi skulle röna halta god och sin utanför här, inte till att Theodor är inte god men han är präster men åtne allt detta
som tyner kollegor gammal nu i anstöv tås om vire, om etik och om moral. Har vi det slett engagerat vi tog någon hötte och en någon folkaflossen att det kommer till den här samhandeln som vi tar. Jo, och i munnen hade jag moral och etik plats. Det är han. Och kvar han men och det är han till sammanhanget höra dessa politikerna som stannar här och säga Björk snackar om att vi utanvälta. Landstyret häver nu för det första för Jögneförsten och Leo, en heimeldar här som följer aktivt har tagit stöve till att göra näga till det krutche hemma. Men är det inte bara figeblad? Det först för det händer förra lagting har 4 för över gör samtidigt som säger att följer skulle vara neutrala. Till fakta. Så säger Axel Östen att vi tar en öliga stora våg vi har lägga allt ut av russiska kurvorna. Det är inte ut av russiska kurvorna. Och att vi inte tar, hur säger du, inte tar stöv. Men först till det är vi har en samhandel med Ryssland i det, ja. Men för samhandel med Ryssland i det är en transaktionssamhandel. Ryssar har bruk för en vara, tar bestillande färjan, vi fortäljer dem hur snägt hon kostar, tar flit och pengarna och vi sänder dem varorna. Är det inte handelsösnar som man alltid är en transaktion? Nej, det är inte alltid. Hvis du får det hit efter det som andra land har gjort, till dömes Danmark, så har Danmark investerat mellan 45 och 100 miljarder i den russiska marknaden, tar fan in att den russiska marknaden vid fabriken, vid virksjon, vid företagen och skapar en marknad här. Förska företag har inte investerat i Ryssland, ryska företag har inte investerat i Sverige. Vi har att inte ta riskerna som andra land har och vi kunde ta gott stäcka till samhandeln här ute faktiskt. Och han är de facto stäckare. Samhandeln med Ryssland är de facto stäckare. Och får inte melda det här ut så. Att vi som politisk skipan har nämligen skilt till att leta horar upp. Vi vet inte, du varst inte, jag vet inte hur heimen för sig ut om 5 år eller om 20 år. Och det kan gott vara att den ryska horen tar öppen är näka som vi har bruk för. Förska företag är i arbetarfotlar och här har träckt sig ut. Det var ganska kröstar ut. Det var inte gott. Men det är viktigt att vi som politisk skipan inte färre in och lucka horar. Vi såg Nils Sverige hur så får horar i verkligheten är öppnar för förskon våren för det som grundar det och drar välfärdssamhället. Vi inte till dömes inte vid i alla fall vet det här var en slide som Heine ju skorna inte visste men Heine tog oss rätta med. Han har ju inte så nej, jag ska förklara det vad ständer att vi slide. Det är förrän blev SS porter kvön man yngste tattar samstarvi. Och här var det flesta som valde Bretland. Passar det inte? Ja. Bretland. Och i det, eller var det Jar? Nej, det var Jar hade bestämt. Ta hej den stora bretska rasen ITV som blev satt av stålen, som motverkar BBC. Ett rävliga kritiskt inslag om färger. Så snur sig om att landstyret, alltså TU, har löft och i hesar stövene 11 stora russiska fabrikstrålar in i Brettstötje, det så kallade laserötje. Att fiska det är ett serötje som breddar uppfattas som sånt. Hvis vi inte vi brettskom brillon. Att fiska mera fisk än breddar här var löv till och det var kvitglödande rasan till det. Just du inte riskerar du inte vi att hålla så fast i att det ska vara business as usual vi Ryssland att låta dittnar åter till Bretlands. Är det inte en risiko? Det är kanske alltid risikor i Atlantismen ger, men nej, jag med inte att det är något särskilt stor risiko. Det bretar vita gott att seröke är en skipan här som färger här var suveräna rätt att agera i synonöke och bretar här var suveräna rätt att agera från synarsuge. Det blev väl sagt att tekniskt är det i ordning men moraliskt är det inte i ordning. Ja, här är vi så osamder, vi bretar. Så det är moraliskt i ordning?
det som vi gör i ordan, vi gör det i tra vi det som ett land i Europa samt om att göra lötne. Vi nu i färd vid att implementera de första 5 packarna som ES har implementerat. Och vi kunde kanske glädjas om att ES väv vi en satta packa nu och det kanske begynner att visa inte mer vilja från Europa. Här står säga att de vilja begynna att arbeta vi att reducera avhängigheten av olja från Ryssland och det är fantastiskt. Ja, men Nord Stream 2 han står gasledningen och hoppas ju lucka på den vägen så det passar inte helt om man över tid. Vi betalar och det är 5 miljarder eller Europa betalar det är 5 miljarder om dagen till Rysslands för olja som de köper från Ryssland. Så det är fantastiskt hvis vi begynner å reagere til. Bjørst, det ikke som landstorsmæveren sier i ordan at vi agerer på hendamaten og passer vel og på at her avtalene, som man sier, vi tar rett til å sende skipene til russiske inn mot brettskon og øke, eller inn i brett og øke som de er oppfattet. Det som Ødland gjør i sin krøy til at de røyner eisene verger sin egne avhavmål til et avvist marsk. Og jeg halte det mest avhavvært en patchen til EST som satte som kommer nå her de færre avviklene for holdt år olje og gass. Nå nevnte jeg Slovakia og Anja, så det noe som for å reke olje hardt ES-landene, og her tar man så eisene man skal ikke undertøke for de landene som 100% avhengige av Russland. Så de får langt skåp bra. Och här har det kanske alltså det är center det är inte så enkelt brinnelt men tagar vi till döms Ryssland som ju Ryssland väljer 2014 att bojkotta ES-land ju nog att de inflyta mätvärder säga lamporna över fiskavör och nekva mätvärder och det är så norra Ryssland och på i sättne Ryssland vill ta rakt det är bara makrel lotten och sill som det är utflytt i storn till Ryssland det är en parallell till locken kan gör Ryssland så Ryssland fair leader att earn marknaden så kommer vi se hur gör vi spät här Ryssland i EFTA. EFTA har frihandelssottmål vid 90 land plus sottmål vid flera land. Det var framme till Nils Jan. För jag hörs ta möjligheten. Och undan för den samgånga Brynel plus näkare vid Subacka som långt att runt och ha oss allt att bruk nekva orsko på røyna släppa på i EFTA. Det är röjligt tropult. Vi släpper helst GPS samstarv det blir till till vid Parsta Danmark, men EFTA vill inte ordentligt ha vakon och till eisnäka vi ska inte förlängt den till men det handlar eisnäka om att vi detta ofta ner med några stolar till vi det är inte fullt integrerat Parsta Danmark och vi till helst självstödland. Så vi tar några avbjörngar till att finna nya marknader för förjar så redan nek troplare än det för norra och Island och ES-länderna. Och kanske vi inte göra någon kvitta som kanske Nils Sverre sinter in i och att det ska mer energi till att ja, och det främja sig av oss. Det är näka som måste rätt framåt nu och jag har sagt det jag tänkte så röra på att för det. Det är att det är så särskilt att söka hur så lågt vi prioriterar den här utrikespolitiken som huxar längsiktigt. Alltså som huxar till dömes nu. Ta i krutchebryter ut så att det får jag löck med över scheman utrikesrören kalla flockarna scheman minst ena från vikna. Formännar tas om hettestövan kan göra vi. Vi skulle stanna här helt inte Axel och säga hetta samgångar gör allt ska efter heter ödelat. Hetta är pettelat. Och när det inte en öliga vägstöva och kälstöva vid allmänna förjarstand och nu här i anstövan och samgångar är så långt från för så tojande mål globalt. Det är alltid kärligt att vi inte kan blåsa samt men det är trygg vi inte att det är så öliga längt i mittlagen helter. Det är öliga samtidigt vi björst om att vi som land felags har ett längt sikt det är öliga tutningar vi inte för oss som land. Så det är samtidigt. Ja, alltså så vi tackar alltid ta så för alla anstående alltså han parten som är samtidigt. Alltså det sektioner som är det första 5 ES-packarna till samtom. Det ska sätta i verk. Det är inte samt om till där man tar fyravarne vid möda restriktioner som kommer nu så kommer det räcka och det som är nu börjar vi se lägga för en ägg och en korv. Vi har hade 23% av ägg under russisk kurvan är en krutchebrasta och det är också vant mycket. Till åter ta brettan mark så har det mer än en affär. Jag hade trott när man säger ja men om vi stäcker samhandel med Ryssland kan för Ryssland så göra. Om vi stanja förska havner för russiska fiskeskipon för Ryssland så ser fiskvinnar samsarv upp. Det var liksom spurningarna som var här på att man satt ut i fätan att tyvärr så bestämmer Ryssland Putin Ryssland att kanske
Openlös så Putin som bestämmer I förrjun. Vi måste äta Putin för att göra och reagera så. Och det stövn och jag kör väl. Eller ser du rent faktiskt här att det är trujerier som har utgång till Barnshouse som bestämmer förrjun. Är det som ändå ligger med linjen där till att se? Det kan åt landstormarka så svär på. Det för inte att säga. Du måste sagt det. Ja, det är inte som säger. Jag säger man öliga bench för politiskt, hur så Ryssland för reagera och om vi agerar, hur så motreagerar så Ryssland. Det tar man I bench för och det är ju vara så läs. Och tror jag vet lära att för det första inte jag sätta för en kurv och en land som har diktator som en diktator som har Ryssland till och med rätt. Nummer 2 vill jag göra det rätta. Och bäge virus etis och jag vill rätta i så för dem. Det är samförd om, men Iceland kommer 90 etis så är samförd om och på sikt. Så är det bästa för förjar. Jag kan spåra det om föringar inte större samstarv stora Bretland. Vi har ESR, vi har USA. Vi vet nu inte skönliga och helt tydligt. Alltså tona rött flagg standard rött till sojnen. Hur ser vi också samstarv så framme vid ES stora Bretland, USA och resten av Västtrön. Det har sagt här att vi har samtyckt dessa 5 ES-sanktionspackarna. Vi är utra vid ES. Det är den bådskapen Eisen Lökmaver röjner att bo ut nu tar vi ha ringa press globalt. Om ES... Ringa pressen globalt. Han har vi hoa sparska center efter 24. Den senaste grönen som finns nekv hit och vi nekv citera grönen från 22 april som Sjure var upphav till. Han borde finnas sparska i Kinnaborg. Ja, Sjure sitter här, men nej, han sitter här. Men jag har inte rätt att lägga ett rond och han inte kan svära atter. Han skriver läsarbrev. Haura grön kanske, men jag har ju läsa allt på presse och det är I Tyskland, det är I Bretland, det är I Irland, det är I Danmark, det är I norra, det är alla möjliga ställen. Men låt mig spela så här. Om ES och I morgon säger att fiskevinna och fiskar medvörer vara sanktionerade. Fylja tid så eisene ES och I morgon om tävere. Ja eller nej? Den støvan som vi ju I nu att vi fylja och vi har erklärat att vi vill fylja Västström vidare parter Västström någon och tillföra vi ösni att vara om en bröting kommer ut av sanktioner som man ger. Om vara akkurat här som underland gera, det tar inte standa här och säga. Underland har öll och I samband med de sanktioner som jögna för där görs sina egna regler och sina egna tilläggar till de sanktioner som jögna för där. Så du ser inte ja till om ES bojkottar fiskevinn samstarv och fiskeutflottning så färre vi inte göra det. Jag gör måna är alltid att vi skulle omöjligt uppse akkurat fiskevinn samstarv I Ryssland. Vi har en skilte att omsitta till fiska tillfånge som I Norrhövon samman vi tajmon som agerar I Norrhövon. Hvis vi inte gör det så kommer vi riskera att det blir pura avskip av fiskeskaper, att det blir fiska I allt vad checkvel, så att den generationen som ska leva av tog tillfången om några år slett inte göra leva av. Så det vill det vara en pura oansvarlig position att titta efter min och titta. Och kallar mikrofonen så där. Ja, men jag kan snacka sin harsta lugga väl. Så utan till om ES sätter ter sanktioner I verk så blir det inte fiske varje avtalan som blir uppsökt. Näga marsk 4 när och I hon blir uppsökt alltså den reella linjen chat här och landstyrningen det yttergas avlopp I Ukraina eller ett taktisk atomvapen som den reella linjen. Hade en trobespurninger och hade en spurninger som färja välja inte konkret att svära på. Tog att I massia inte 100% avklarad I hver hanta linjen Det kan gott vara att hon jag vet inte om det för det kan gott vara. Jag vet det inte 100%. Så
Det är helt inte George Björk, så det är landstorsmären som har varit ljom över. Ja, han tänkte här ja. Brynhild, du fullkomligt rätt i fokus är ver öliga nekva avlänkarna av visst att kommer skala och fiskvin samstar med Ryssland. Avbjörnsen är bara man har inte fokus så länge till avlänkarna av att bliva Lucas som stilla sig skriva syna och i sövne och i hästen hette en crutch. Kvara och nej go till att tysk skip lov i kaj i förrjun om vi var att ören världa bara det ungen. Det är en crutch och jag har alltid åt miskilt med så han helt är hos mig vi ska utan välta. Jag säger att det ber inte till ta vid är ju en crutch. Och till slett ungen vi om att vi tittar efter utanriks politisk har gjort den där samgången att hon kom till. Hon räfast jag sett den sändes då jag stod i Israel. Allt gott om Israel. Men ett land som har så tropult vi att få sig nya marknader eier att bruka alla orskarna på röjna att släppa fram flera marknader så vi inte har alla etchen i en kurs som Axel tar sig. Men Israel är väl sagt att inte en stor marknad för och fiskvinna men det kan vara teknologi, det kan vara allt möjligt annat som är stor antydning. Säkert men vi sluka kan fullföra så låt det korsna vi skulle sätta stånden sen stod och sa att vi visste att hammarsknaden måste vi utbygga. Vi måste bruka några orskar på hammarsknaden och vi nöjas affära och bygga upp flera marknader för att fiska och det helt olycksaliga tro på ett land som det ner med stolarna. Det inte kan bruka så med ampo som under kjolstålån. Och det inte ska göra att samband lösning check överhöver inte. Jag vill bara häva att vi standa samman till att slika tro på stöver och jag inte byggvinn i åkar uttryck. Nu är det så att vinnan och marknaden hur överhåll och nu kommer landstor och säger det är bättre visst det är bättre vi melda ut vi ena rött och jag vill gärna upplysa jag vet inte så osamt om detta som Otten säger Jan men det är tänkt nog var stövant han att det var anstoflockarna som stola och landstorsmannen i hans har uppskott och men det var samgångsflockarna som ville ha en strängare utgåva av oss ner och alltså inte troplare bara få samtyckt och attouch. Tack så. Alltså samtidigt vi nökna argumenten som Otten för fram just det gäller fiskvinnesamstarv. Hvis allt fiskvinnesamstarv säger upp allt. Som innebär att här första landet här sätter sin egna kvota. Ryssland sätter alla sin nästa större kvota kan mäkta sitt egna folk och fiska så några nya fiskar. Men Förja kan inte stanna som einaste land i Västerheim och ha fiskvinnesamstarv i Ryssland. Ja, men det är väl helt Nej, här är inte nu. Hvis resten av Västerheim säger vi förlånger inte fiskvinnesamstarv i Ryssland nästa år. Så skulle Förja helst köra. Jag kan inte bjöa mig in i bötten att de ökar så att jag läser så högt. Förja var det einaste land i Heimen som är samstarv i Ryssland. För jag tänker ganska bältas inte från Björst här. Är det några andra som ska tänka till stige och så skulle vi följa efter, skulle vi reagera att låta agera. Ja, så vi färra åter till halda 25 februari, 16 februari. Så var landsstyret uppe i Åtlandsnämnden och ville ha Heimelfyra att vi skulle följa ES i ödla sanktioner som är kört. Det hade bara Heimeldom. Och en samt Åtlandsnämnd säger ja. Och vi är statsverk här i januarflasjonen, men nu ser det ut till en pastor samgången i Åtlandsnämnden och säger att nu tar vi några fyrvarne. Det här var jag halt någon till. Vi ska inte få ett hål i till västerländska Mergemuren. Det är någonstans vi har för långre än ES, så vi har ute i flera för när. Det vi att stäcka utflyttningen till Ryssland av matvaror. Och orsaken till vi säger till januarflasjonen. Det är att i 2014 så valde ta Ryssland leipa Krim, så valde Västerheimren att bojkotta Ryssland. För jag vill vi till bojkotten och Rysslands färra i åter via säga okej, vi bojkottar matvaror från Västerheim. Det gör det till affärer. Vi tog marknaden i Ryssland med andra från Island och norra och gör kontakt av tog. Och det har gjort sjuan. Men nu är stövant han att Ryssland till Lopia och Fransland dreper osäkert folk med och stand här på ett. Tog jag vi för att säga så väl spelat levererar inte. Vi kunde inte förhålla fram. Vi brukar få en egen fyrmån av som är färdig fram. Vi stäcka samman till Ryssland. Och det är skilje att det är nog så snilt att sitta vid trumfen i bakhånd och hitta att med norra vill bojkotta av Kina tog att ta för masta sig att även kinesara Nobelprisen så får vi bättre utgång till att norra blir ut i höst. Vi får bättre utgång i
Russland och bättre prus till att Ryssland bojkottar Ryssland till utländska stjärnan säger att det var inte rätt att ta Krim landstor säger inte det inte alltså det inte han lodren vid som lyder land skulle ha spela och trumfer bäst och få som mest på ur få som bästa prus med att linje lite och just om signalpolitik av olika slag. Först för jag säga att landstor har teacher eller löktinge har nu teacher en drastiskt arbetsstöv med närkande färre sön har gjort. Vi har teacher en aktiva stöv och i förhåll till att vi nu för in att bojkotta ett land till krutch. Det är för jag lökting för lökting gångande just för. Vi har inte bojkottat något. Vi sätta så tätt helt i vers som Västerhamren ser i vers. Kvar ju uttryckligt ting för att undantöjene som ju i tajmon åthögnon som vi har gjort täcka vid ösne vi och i okkara åthög. Och kvar ju medicin och mellan det tänker undantag. Vi har en fyrtöke i Danmark med den nordisk. Hon inne i Ryssland vi flöjde fabriken och tar begynt att bygga ut i 2015. Tar byggt jag vet inte hur snägga fabriker det här, men tar gera i det medicin, alltså insulin till en 600,000 sjuksjuka patienter i Ryssland. Och Novo Nordisk har varit ute och sagt och i danska milon och det blir acceptera, det blir tidigt för goda vara att Novo Nordisk kan vara verande i som marknaden och kan bli vi att släppa framlöja till heter medicin till sjukfolk. Vill du så säga att det var skatt? Är det inte i ordan jag vill säga att sjukfolk skulle få sitt medicin? Eller skulle vi säga att nej, vad ska det att sjukfolk i Ryssland till skulle vi ta emot låt dig bara bli ordentliga sjuka såna sjuka. Nu är det inte någon nordisk som ligger att tunna borren. Och i samma pakkan verer stafest att mätvöra undantidsje. Vill du så säga att som vi utflyttar till Ryssland mätvöra? Vill du så säga att det var skrift? Att säga att vi tar maten från ryssar. Vill du så här vi säga att det var spännande gale av Carlsberg att avmontera sitt verksamhet i Ryssland? Carlsberg var inne i Ryssland. Han säger här vid 20 miljarder när jag har stått lösen större tal. Var det skarpt affär och tar valde Tandajen Zelensky hade ju morgonen som Zelensky helt röv 17-parten att färra ut ur Ryssland eller erklära att de skulle färra ut ur Ryssland. Jag hade större färre ut ur en tar har sett Bridgeröjnet till Söle och har avskrivat en större part att vi vill där hötte. Men tar i här stadväck. Var det skarpt? Det är inte skarpt att färra ut Chatojmon. Så tar så att det gossi äta 90 etiker. Du tar sjutja det som 90 etik. Okej. Och det är 90 etiker som eisne driver tyckaraverk att inte att främja mera sanktioner än alla hästar. Vi gör det samma som Västerheimer har samtidigt att vi skulle göra som Västerheimer. Vi fylltja tajmon avtökon som London i Västerheimer är blivit samt om att göra. Vi tar samma undantag som andra land har sagt galdande för de avtökningar som de sätter i verk. Låt oss lugga vänta åter till det som nu tog in hon gängkött. Lugga vänta åter till det som tog ta sig och du nämnde Johnny Axel. Fiske varje samstarv är otroligt viktigt. Tog att det är stålarna som skulle handfäras rätt. Kvärt är det som samför till om att russiska fiskeskaparen under förrjon, förrske fiskeskaparen i Barentshavn är ordentliga borardicker. Jag var inte man ordla boradiker. Jag var en august han fiskapen och Barentshavn i boradiker. Så jag här fyllde man ISS. Och på sista fast att jag uppkör fisk en sporadiker löten till ha några avtal i Santa London. Men vanten är ju att han att vissa testar upp. Så för första landet så här att sätta en kvota. Och tack vare gott för en 4 månader på stottsikt för Ryssland att för fiska neckmar till att mätta så läkna folk och så fiskar ståna nyer så tappar på lång sikt. Då tog är samt att man ska så var kan du så är det skea fisken som sar upp. Men det säger bara som säger från någonting. Vi ser hinner landen göra det. Så kommer vi i färjan i stand ensamma och ha fisken samstar vi Ryssland. Det är viktigt. Björst. Tar vi ta oss om
utländsk skip i färjan eller utländsk rejeri i färjan. Tar vi tar som stora fyrtöger och rejeri i färjan så får adgång till åkara tillfånge i havnen. Sedan vi nå en stor kröv till där. Ta det kommer till borardikt. Ta det kommer till rapporteringar så vi kunde göra töl om utlad, dolching, oljenusle, allt möjligt. Sedan vi nå stor kröv till att vi rent faktiskt vet att gänga fyra sig ut i fälten och jocken. Alltså först vill jag säga att det kan ska vi med det som Axel säger, alltså verkligen lötni att en öliga stor pastor av uppskör fiskskap någon oborardicker. Det ju inte en sandaland avtala här och det vill säga att det en stor overfisk långt nu. Häromfram så det tonsne vi fiskar av torsk i Barentshaven ju bytt alltså vi bytt stora nökter uppskör fisk 4 av fås tonsne i Barentshaven. Så som man tar som 90 etik och ska stå i rätt och tog så spårningen om vi alltså det är också vi missar så redan här. Ryssland kommer ju eisen när så gör avtal att när krutche Ryssland var vånande att här ju som kroinon och Ryssland kommer vånande eisen standa vi hickfne och i hand nu och inte så samstar vi land och det skulle vi kunna att han det frier att till kröv till Rajroi. Och där då så är så utlänningar kunna äga en stor pastor för ska fiskvinna och ha ett lit vi akkurat kvar heser utlänningarna är aktiva och kvar där och kvar vi pengaströmmen för tävligt Havavich. Och jag tycker vi för Havata. Kvar tror du på att här kunde vi inte sätta trader till att det som skulle vara och fiska här. Det skulle ha namnsnämnelse och inte bara äta skuffesällskap A, B, C, D, E. Vi kan gott sätta trader men det vi då ser vi tar några fyrtökon som här utlänningar är stora pass så har vi sett omkring dem har vi involverat i äggfle IVA som vi skiftar ner i Namibia och Erastani och ner i Kongo och allt möjligt och det är snacka vi klarar att fylla upp och ha ett lit vi det har vi ju eisen säga tog ju också politiska stöva utlänningar skulle inte äga försk fiskvinna och vi skulle inte kunna sätta trader till öll som får kvoter men jag bara hur säga att nu tar ES för efter oljen nu vill avveckla det emot till ES ta alltid att börja vara en paralleller till och fiskeutlottning till ES som ju i stora mån långa stäcka över. Och ta alltid vi skulle göra upp i oss själva. Vi så bänken för att skala vi i skiftene vid Ryssland att vi vill jalta att han prisen det att komma i ånär till en öle stor parste av Västström och kanske flera atterlig framåt. Ja, vi fick ett tecken från västen om att här är inte något sant efter tomglasen. Nej, och jag bara lukka av runt av vi säga att vi skulle inte stanna här och läta som om att heter enfalt. Jag har bara det mitt främsta ingenjör till att man klarar på listan standa samman men det kräver verkligen att man gör ett otroligt gott arbete för att samla tropparna och så mälta ut vi ena rött om att följer alltså stolar Ukraina och inte Ryssland och i sån ström. Ja, har vi en spårning efter och han fär till varje Axel han fär till landstorsmannen åtne nu ta vi en nutcher ES-patcher samtyckter Vi har det ett oljefälla vi är ute och ser att det säljer cirka 300 miljoner kronor i olja till russisk skip. Det som vi skulle kanske lägga och efter först att nokta att sälja olja till russisk skip? Vi tar så ombordadikt. Det är fler av för eller fler förhåll som ger sig galdande. Jag spurte om oljorna. Jag spurte om oljorna. Ja. Ståan han att i 2008 eller nutje här alloj kom det in i sattman och att vi skulle ha russisk skip till i havn i Färjö. Och en av de årsöken som vi inte för att få russisk skip i havn i Färjö för att kunna ha bara ett led vid 1000 gånger 4 men effekten ösne att det som gick 4 ut i öppna havet nämligen att russisk skip bunkrade och vi hörde och gjorde att någon hända dagen att var det 40 000 kubikmeter eller också som russisk skip brukar om av olja det blev bunkrat och omlastat ut i öppna havet. Här var det kom ofta för att det var ohapp som gör så det är bättre att få det in och så sälja dem oljorna här och landet. Vi hörde för omkvarvet och det en fördel att vi har det här inne vid land så har vi kontroll av att det inte är näka som dolkar och här ja, tack. Tack. Vi hörde eisene här 4 vörn som hever etterlit vi fiskeskapen, sier at det ikke makta vi at det var etterlit vi
ta med russiska lasten någon så där kunde man kanske just några investeringar och att efterlite rent faktiskt virkar men är färre hiane att säga tusen tack för det. Åtne Skolum. Själv tack. Axel V. Johannesson. Tack. Och Björn Samuelsen. Och så får jag att tacka för med Eisne och inte minst för att så många av tyckon tömte jag komma ner i det. Och Eisne till tyckon är hemma. Tack för det. Och det var så där så vi hade ju en som sätter personen. Jag hade det var allmänt avvärst. Vill gärna tacka landstorsmannen och Axel och Björn för det öliga livet, det spännande check och upp in i en uppläggshållaren för inläggen om utlottning och man ser hur såna aspekter är att du kan man ska ta alla tid börja vinna marknader och att röja marknader och att ta alla lite av ölmöln örensle en bära att rätt pengar det blir allmänt avvärst. Jag fick lite spark i kinna från 8 till det vill inte. Men tusen tack för allt som det kommer. Och tack för det här nekvar närmare så och till tack för att du kom Jesse.